She was lost in so many different ways, out in the darkness with no guide. Da-da-da. Sjunger Ave Maria. Förlåt alla grannar, jag har julkänsla. Hej! Måndagsrebus, gissa ordet. Julklapp. Och på tal om julklappar, är det bara jag som är sämst i världen på att köpa julklappar? Och då menar inte jag själva köpandet, för jag har köpt alla mina julklappar. Jag är manisk julklappsköpare, jag var färdig den sista november. Excuse me for being perfect. Men ni vet så här, om ni har typ en morbror som varje år köper er typ en helårsprenumeration på toapapper och ni bara, han är sämst på att köpa julklappar. Nej, den här är sämst på att köpa julklappar. Här sitter jag och pratar framför en kamera en gång i veckan om diverse ämnen och ni tänker, fan hon måste vara kreativ. Falskt! Det är en illusion! Jag är exakt en sån som hittar ett koncept och sen håller fast vid det. Och jag säger inte ens att det här är ett lyckat koncept, jag säger inte att det är ett vinnande koncept. Det är bara ett koncept som jag har hittat och bara så, det här kanske funkar. Och så var det ingen som klagade och så fortsätter jag med det. Typ som den gången min mamma en gång kom ur duschen och sa, oj då, jag behöver en ny duschkräm. Och jag, ett halvår senare, gick och köpte det till henne i julklapp. Eller som den gången jag gav min pappa en roman om första världskriget i julklapp och han sa tack. Nu har min pappa fått en första världskrigets roman varje jul i 4 år. Jag menar, det är sånt som händer om man är tacksam. Man bara så, det här funkar. Det finns massa böcker om första världskriget. Jag kan köpa allihopa. Det är bra att du ska leva ett bra jävla tag till, för då kan du få 2 om året. Här, ta dem. Vad är det för fel på mig? Finns det någon form av diagnos att sätta på ett sånt här beteende? Ja, jag är taggad på julen i alla fall. Marie! Och det slog mig nu att jag har ingen plan om vad jag ska prata om idag. Jag tänkte bara prata om saker som händer i mitt liv. Julen är en av de sakerna. God jul ni som firar jul. Vad mer händer i mitt liv? Jag ska flytta också. Och jag vet att min förra video handlade om bostadsbristen och jag står fast vid att jag tycker att det behövs fler hyresrätter. Men jag har faktiskt gått och köpt en lägenhet. Take my money. Så att jag har inte många pengar kvar nu när jag har betalat handpenningen. Men jag har någonstans att bo efter årsskiftet och jag är skuldsatt för livet. När banken ringde och bara sa, hej, hur mycket vill du betala tillbaka i lånet varje månad? Och jag bara, hur mycket tycker ni att jag ska betala tillbaka? Och de bara, vi tycker att du ska betala tillbaka säg så här mycket. Och så räknade jag ut, om vi dubblar det, hur lång tid kommer det ta innan mitt lån är avbetalt? Ja, jag kommer vara typ 65! 65! Nej! Nu är det bra! Hej då! Ja, nu var det bra med det. Jag är ju ingen pessimist, jag är en obotlig optimist och därför säger jag wow! Jag har någonstans att bo. Jag har faktiskt flyttlådorna här om vi filmar lite. Det här är kul! Nu får ni se hur det ser ut när jag filmar. Det här är vad jag ser när jag filmar. Här ligger mitt manus. Där är min mick. Här har vi en massa skit som inte liksom gick ner i packlådorna men som fick stå kvar på bordet. Här har jag faktiskt flyttlådorna. Jag packade 4 stycken igår, så att den 22 december får jag nycklarna till min lägenhet. Jag kommer flytta in i mellandagarna och det kommer bli så bra. Så då kanske ni frågar er, varför flyttpackar jag redan nu? Well, ser ni vad det här är för någonting? Det här är packning. För imorgon åker jag till Filippinerna som Musikhjälpen 2015s utrikeskorrespondent. Okej, wow, Musikhjälpen. Hur många vet vad Musikhjälpen är? Jag hoppas att alla vet vad det är, för det är så jäkla bra program. Och det är olika teman varje år, och i år är temat att ingen ska behöva fly undan klimatet. Vilket är ett tema som betyder så himla mycket för mig, för att jag har vuxit upp med 2 föräldrar som har varit miljönördar deluxe. Vi har köpt ekologiskt kravmärkt Fairtrade-mat, vi har dragit ur kontakter, vi har återvunnit, vi har komposterat, vi har åkt kollektivt. Herrejävlar! Och detta är sättet jag är uppvuxen på, men sen är ju alla vuxna på olika sätt. Så att om någon kommer hem till mig och slänger ett mjölkpaket i papperskorgen istället för i pappersåtervinningen, då känner jag mest, nej, det ska inte vara där! Typ så, ungefär. Men det sjuka är ju att vi i Sverige märker inte av skillnaden som vi gör på miljön. Vi kan göra allt för miljön, men vi kan också göra absolut ingenting för miljön, och det spelar inte oss någon större roll. Samtidigt händer så jäkla mycket i så många andra delar av världen, typ då Filippinerna. Deras hem översvämmas, deras arbeten försvinner och de får sjukdomar som ett direkt resultat av att vattenytan stiger. Och det kommer bli en så jäkla fantastisk resa. Det kommer vara helt hemskt att se och att på något sätt tvingas till att ta del av dessa människors historier. För att vi måste ta till oss den, för att vi måste göra skillnad. På samma gång som jag tror att det kommer vara så inspirerande och
så lärorikt. Och vill ni då hänga med på den här resan, då tycker jag att ni ska följa Musikhjälpen på Sveriges Radio, SVT Play och SVT. Och så får ni inte glömma att följa Musikhjälpen på Instagram, för där kommer jag att posta från och med nu. Så att okej, kort sagt, imorgon åker jag till Filippinerna. Nästa vecka kommer det komma en video som jag har förberett. Sen ska jag flytta, och sen är det jul, och sen är det nyår, och sen är det nytt år. What the fuck? Wow. Oj nej, vad har hänt här? Hur länge har det varit så här? Varför har ingen sagt något? Fan vad pinsamt. Är ni sådana som inte heller säger när man har någonting mellan tänderna? Jävla svikare. Det här var faktiskt allting jag ville prata mer om denna veckan. Önskar mig lycka till i Filippinerna. Jag drömmer redan nu mardrömmar om att vi ska krascha med planet. Peppa, ta inte det. Ni får ta det vackert, och så hoppas jag verkligen att vi ses när Musikhjälpen börjar på söndag. Om inte annat så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då! Jag är skuldsatt för livet.